خير. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام. Serien är alltså om värdighet. Och jag nämnde igår att det viktigaste komponenten i värdighet för en människa, det är ansvarskänsla, att känna ansvar. Jag nämnde också att om folk skulle känna ansvar, de skulle inte ha mördat Imam Hussein. De skulle ha skyddat Imam Hussein mot tyrannen Yazid, som representerade islam. Och jag nämnde att det var tyrannens islam som han representerade. Jag nämnde att det som förstör vår ansvarskänsla, bland annat, det är alkohol. Och jag nämnde att olika länder försökte och försöker kämpa med det här problemet, men det går inte riktigt. Sen avslutade jag att det andra viktiga komponenten, det är självrespekt. Så värdighet är lika med ansvarskänsla, är lika med självrespekt. Och jag nämnde också att den som har självrespekt måste först ha förstått vad självet är, alltså vem är jag, vem är jag, så självet, för att kunna respektera det. Och jag nämnde några exempel, att när man är sheikh till exempel, då måste man ha en annan självrespekt än jag som är en vanlig muslim, vanlig troende muslim, och så vidare. Olika personer måste identifiera sin position och respektera den här positionen. Så, vem är jag själv? Vem är människan? Människan har en jurisk sida och den har en mänsklig sida. Så, och vi talar inte om att jag ska respektera mig själv som ett djur. Utan jag, när vi säger självrespekt, då menar vi jag ska respektera mig själv som en människa. Och nu pratar jag inte som muslim, utan jag ska respektera mig själv som människa. Jag vill börja lite filosofera här tillsammans med er. När ni säger förlåt till någon, eller när någon håller dörren till er och ni försöker springa och säger tack så mycket. Ni vet, det här är mycket vanligt. Varför säger ni tack? Varför säger ni förlåt? Det rotar sig i människan att jag är skyldig den här personen någonting. Därför måste jag säga förlåt. Så till exempel, när någon säger kan du hjälpa mig? Du kan inte säga förlåt, jag kan inte hjälpa dig. Varför? För som en människa, du är ansvarig att hjälpa din medmänniska. Ett mänskligt ansvar att du måste hjälpa. Så du kan inte hjälpa, då säger du förlåt, jag kan inte göra det. Och när en människa håller dörren till dig, bara det här lilla grejen, du känner dig, nu är jag skyldig att göra vad? Att visa min tacksamhet, och säger du tack. Så om när du inte har gjort det, då har du kränkt din mänsklighet. Förstår ni mitt resonemang där? Ett tredje tecken på självrespekt, det är att du, kan du säga mig till tiden, för jag såg inte exakt när jag började säga mitt tecken. Att det du säger ska vara överens med det du gör. Det finns ett uttryck på svenska som säger han talar höger och handlar vänster. Förstår ni? Det är mycket vanligt. Att jag sitter här och predikar om ansvar, sen är jag själv en ansvarslös människa. Då säger man, han har ingen respekt för sig själv. Och om återigen kan vi koppla det här till det som hände i Ashura. Om folk hade självrespekt, alltså de var skyldiga Imam Hussein tacksamhet. Koranen säger قُلْ لَا أَسْأَلْكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى. Gud säger till mänskligheten, till muslimerna, om ni vill tacka profeten, då ska ni visa respekt, kärlek till Ahlul Bayt, alltså de där imamerna och Fatima al-Zahra. Om de skulle bara hålla det här tacksamheten mot profeten, och de är muslimer. Men som människor, de är skyldiga att tacka profeten. Så då säger profeten, jag vill inte ha någon tacksamhet. Respektera bara de här. Och sen säger Gud att det här respekten är för er skull egentligen. Men det är inte min sak att diskutera det här nu. Sen om de sa till honom, vi stödjer dig. Men de höll inte det. Ni ser, de håller inte sitt ord.
Gud säger i Koranen: "Ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun? Kabura maqtan 'inda Allahi an taqulu ma la taf'alun." O troende, varför säger ni något och gör något annat? Det här är djupt förkastligt hos Allah subhanahu wa ta'ala. Så det här är som kortfattat när en människa respekterar sig själv. Allt vad det innebär att en människa respekterar sig själv innebär det också att en muslim respekterar sig själv. Att ha självrespekt som en muslim. Så du har självrespekt som en människa och du har självrespekt som en muslim. Vad innebär det när du respekterar dig själv som en muslim? Vad innebär det? Det innebär något mycket högre. Och sen som en troende muslim än jag. Ett. Det första innebär till exempel, Koranen säger att ni ska säga sanningen, vara rättvisa, wala ala anfusikum, även om det är mot er själva. Alltså du skadas om du säger sanningen här. Om du är rättvis, då kommer du att förlora någonting. Så som en muslim, då är du skyldig att i alla fall hålla rättvisan. Ett annat tecken på självrespekt som muslim, det är generositet, att vara generös. Ni vet, om man är inte generös, då har man inte kränkt sig som muslim, som människa. Men då har man kränkt sig som muslim. Och Gud säger i Koranen, de frågar dig, vad ska vi skänka? Qulil afu, det är ett av de högsta, att förlåta folk. Det är en mänsklig muslims självrespekt. Och vi fortsätter inshallah imorgon med muslims självrespekt. Och de resta, alltså alla resterande kvällar inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.